Svensson är trötta idag. Det är rätt coolt det här stället tycker jag. Alltså, det här jävla England, det är typ så här ghetto. Fast ändå inte. Det här är fan typ mitt i London. Det här är verkligen såhär ungdomsställe som är hur stort som helst. Det är hur många som hänger. Det här heter, vad heter det? Trocadero? Nej. Trocadero. Heter det så? Ja. Som drickan? Yes. Det är det jag tänkte på när jag såg det. Det här är min krona. Jag lånar ut den till folk. Quest. Johnny Quest. Last year, Trocadero. Ditåt va? To the underground.